Det var den längsta boxöppningen jag har gjort. En till Kip Miller, samma som i förra paketet. Base. Base. Och ja, det är helt otroligt. Wow, wow, wow. Det är exakt samma kort igen. Har vi en till Dan och en till Evelina kanske. Nej. Ja, det är lite konstigt, men förr i tiden så var det kanske inte så viktigt med kvalitet. Vancouver, Brandon Morrison. Jag har haft typ 4 av samma base här nu. Och sista träffen är en träff till Nashville. Scotty Upshaw. Och base. Då ska vi se. Jag ska bara göra så här för att särskilja dem här. Ja, det är väl kvalitet, men du vill ju inte ha 8 stycken av samma kort i en box. Åtta var kanske lite överdrivet. Så, nu ska vi köra randoms. I massor. Syns okej. Vi börjar med Sundin Forsberg. Alltså Toronto och Colorado. Toronto, Colorado. Och då kör vi den som är högst upp efter 3 stycken. 1, 2, 3. Det kortet går till Colorado. Colorado på den. Sedan tar vi Rangers, Detroit, Pavel Bure och Sergej Fyodorov. Alltså då Rangers och Red Wings. Rangers, Red Wings. Kör vi 3 gånger med. 1, 2, 3. Den går till Red Wings. Red Wings skriver vi på den. Sedan har vi nästa. Som är Mario Lemieux och Steve Yzerman. Det är ju då Pittsburgh och Red Wings. Penguins, Red Wings. 3 gånger med. 1, 2, 3. Och den går till Red Wings. Sedan har vi sista som var Tampa Bay och Colorado. Le Cavalier och Sakic. Ja, ni förstår. 1, 2, 3. Colorado. Och ni förstår att jag skrev inte på kortet.